kommer han dö på taggen. Vad vill du? Men jag känns att klar. Snart kommer du dra kniven, Petter. Kom igen, Henrik. Kom igen. Ja. Det är sista försöket, sen jag blev fan sig Petter ur början. Gud, jag har druckit nu. Det kommer skitdåligt. Druckit en shot. Ja. Vänta, chilla, chilla, chilla. Det här är nu är det värsta nerven här. Duet! Ja! Yes! Oh, okej, okay, får man köra vidare då eller? Ja, men du får 5 liv på det här. Ja, tack. Tack. Jag gillar hur genuin du lär det här. Och tack. Fan. Ett. Oh. Brukar du göra sådär eller? Ja. Då kan man bugga upp sig eller vad? Nej, alltså man kan ju stå så man inte dör. Men det är typ lättare att hoppa lite inåt och sen tillbaka. Ja, okej. Okay. Eller? Det där såg inte på, vad fan, det såg lite för lätt ut. Det ska jag göra flera gånger också. Ja, vi kör väl lite Dracula direkt nu. Ja, jag kan förbereda shotsen medans. Jag vill ta så jävla mycket i... Fan, jag vet inte. Mes. Ja, jag tänkte precis det. Det finns inte, liksom, vi har bara 6 alltså, stycken. Det där var ju typ 4 liv här, Henrik, så att snart är du klar. Ett till efter ett, tycker jag. Men alltså, fixar de borta vid diskbänken, Victor? Det ska bättre. Nej, men jag spiller inget. Så. Lite synd att inte Victor blev såhär... Jag vet nu, jag såg hela grejen. Eller missade hela grejen. Så liksom... Du får se inspelningen sen. Ja. Kanske blir rädd då. Nu kommer Henrik dö också. Nej, du kan inte klara det, Henrik. Nervägen är enklare. Mm. Vad fan är det? Jaha, är det Ken? Rio, shit vad lyckas. Fan. Grymt. Okej. Snyggt, Henrik. Sweet. Nej, oj, vi spelar detta. Får jag 5 liv till då? Ja, okej. Du fan spelar jävla liv nu. Ja, men det är kul att få lyssna. Alltså, seriöst. Don't worry. Nej. Åh, shit. Men du får inte röra, eller de dödar inte dig. Vad gör de nu? Du märker väl det? De förstenar. Vad arg du är. Det här servret var ju roligt jämfört med någon annan, tycker jag. Ja, det är rätt kul. Det bara ser roligt ut, men det klarar det. Du bara dör. Det vet exakt. Jag vadå? Jag fick känna lite vid det. Jag tyckte det var hyfsat roligt. Jag klarar det. Lite. Nice. Nej, vad gör jag? Henrik kommer inte klara det här med 5. Fast det ser ganska bra ut. Men livet kvar. Jag fick 5 nya. Han fick 5 nya för att klara sig. Det kanske är en ny regel för att ja, hur procentmässigt, hur mycket av spelet har vi klarat? Säg. Alltså, oh! Vi har ändå klarat en bit. Alltså 25 kanske. Gills det där som ett liv för övrigt? Han dog eller inte. Jo, det är klart det är som ett liv. Man kan inte komma upp där för den där saken faller ner. 25 kanske, 20 på det kanske. Jag var inte riktigt så. Många av oss inte kvar alltså. Ja. Ja, där är häxan i bakgrunden. Men varför vill de där? Nu kommer hon. Tajmar inte alls, så som jag vet. De är rätt dryga. Medusa heads. Det här var ett andra liv. Som jävla as. Snumpet. Vilket spel är det här från, Victor? Jag vet inte, jag är ingen nörd. Vet du inte överhuvudtaget? Jag känner det heller. Nej, men alltså musiken, känner du det? Nej. Helvete. Vad är det för något? Castlevania. Ja. Är det? Det ska ju, jag såg en poster på SU. Att de ska släppa någon, inte musikal, men orkester ska framföra musik med Castlevania. Såg jag. Men har inte, vad heter det? De har play gjort det. Jag vet inte. För de brukar mest köra nya spel, typ. Såhär, World of Warcraft.
så. Fast de är ju, de gjorde ju Mario när de gjort. Jo, jo, men det är ju så självklart. Men röd bajs. Det där, det där är ju det lättaste. Nej, men det var inte med. Ja, det är det. Sista livet då. Mm. Jag har ett lillfinger, det går bättre då. Are you sure? Men det säger ju att du borde verkligen testa att köra med ett annat finger, för lillfingret är ju svagast och liksom sämst på alla sätt. Det är inte styrka jag behöver, det är så här. Nej, men du behöver ju precision, och för att få det så kanske det är jävla vanskt. Kom ihåg mitt tips om det här rummet här. Ja, jag vet. Jävla vanskt. Okej, då ska jag på. Får jag bara 5 liv? Det är inte säkert att klara det. Ska vi ta en shot då? Vi väntar på att Petter har kört en cykel. Ja! Okej. Jag är inte inspelad. Jag tror jag skulle kunna ta mig till den här delen. Och den här delen ser inte så hemsk ut faktiskt. Du är, alltså, det är lätt att tro saker. Jo, men de värsta delarna tycker jag är de där med alla så här taggar som man ska så här, som är jättenära. Men här är mest trippande liksom. Det här ser ju, det här, ja, det här är inte klart. Men jag menar den där rummen innan. Detta är ett litet bättre. Aj! Det var två liv. Du jinxade honom. Ja, det gjorde du, man. Första gången jag spelade här så fattade jag inte om jag kunde skjuta dem med huvuden här. Man ser ju inte lättare mycket. Ja. Alltså det är ju inte så stor skillnad, men det gör en del. Ja. Åh, space! Det är bossen. Dracula. Ta över Victor, du får köra bossen. Nej, vad är det? It's called here a human soul. Fan vad konstigt att säga intonationen på tribute va? Eller... Det är första gången vi kidda pratar, det är gud. Nej! Va? Vad gud, så har du åt det hela vattnet. Men vad fan var det?